Jag skar av hans bägge öron som ändå luktar skit, så hela huvudet blev blodigt för han skakade och skräk. Tryckarna ska plågas för faras ihjäl. Mannens väsen har ej något livsvärde alls. Så tog jag sats med stöven, satte klacken i öga på grisen där nere som jag skulle döda. Vilken härlig känsla det gick för mig som vanligt när en sista rosslande andetag dog ut. I mitt våld för alla chauvinist svinet slut. Jag är besatt av tanken, tortera alla män som jag lyckas locka med mig hem till mitt hem. Och deras halser kluver jag direkt med ett svärd. Mannen har ju lyckats helt förstöra vår värld. Men bäst jag månar jag förmår att hålla mig kall och inte avliva kräken på en gång utan långsamt. Sparka 100 gånger, hacka naken kropp med spett, knacka tänderna i käften och sen skära bort hans naglar. Lever han i alla fall och känslorna finns kvar. La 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 la.